När jag går in på det ska jag själv utse några alternativa pristagare. Mina favoriter från 2001. Det finns två kriterier. De ska inte vara nominerade på idrottsgalan. Och deras insats mäts inte i första hand genom medaljer och placeringar. Slutligen, årets mest värdefulla. Damligans skyttedrottning Nina Baresso må kallas divi av en del, men hennes assyriska bakgrund, hennes sköna kaxighet och förmåga att bjuda på sig själv bryter barriären. På ett sätt som få andra gör lockar nämligen Baresso unga tjejer med invandrarbakgrund både till idrotten och läktarna. För dem finns inte särskilt många att känna igen sig i svensk elitidrott, men Baresso är en. Hon är en stjärna, men på deras nivå, och det är en upplevelse att se.